God morgon. Idag ska vi åka på marknad i Varberg, så ska förningen här på. Jag ska ladda den här lite, men vi... Tja, då är vi på väg till en halvö i Varberg. Det gick inte att filma marknaden. Det var folk överallt. Så jag hade troligtvis fått YouTube-varning där. På för mycket folk, men vi ser... Tja! Nu ska... Det står ett bombflygplan här, som ni... eller flygplan här. Kolla där! Det står alltså långt där inne. Ja, jag vet. Det här är tydligen någon slags halvö i Varberg. Jag filmar bakhuvudet. Jag tror det syns ändå. Vänta, vi kan kolla på. Nej, inte. Nu är vi framme på halvön. Vi ska bara åka runt och kolla lite. Det verkar vara tivoli här, eftersom det står en massa tivlo-grejer. Det står massvis. Det är ju cirkus. Ja, det kan ha varit en cirkus också. Vi har... Alltså, det är jäkligt mycket. Jag är så långt ögat senast. Tja! Nu går vi mot... Singo rakt upp i näsan. Vi får gå här så inte får med dem. Ska vi gå på klippan här, ställa oss och ta lite, kanske lite bilder. Fan, jag glömde kameraryggen. Helvete. Va? Nej. Kan du låsa upp bilen? Jag tar den här slingen. Ja, jag visst. Tack. Jag bara hitta en bra sten. Men jag sätter ut mot sjön, tänkte jag. Jag vill komma sjön tillbaka. Nu ska vi gå mot klippan. Jag skulle få hämta min kamerarygga så jag kan få införa en bild. Ni kan följa på TikTok, det heter jag samma som på kanalen. Det är bara så här på Mackan Jordan som kommer jag upp. På Instagram hittar jag mitt riktiga namn, Max. Maxanel. Det är bara att söka på det här. Nu ska vi gå bort dit, ta lite bilder, kolla hur det ska bli bra. Oj, ja. Sen är inte stan här. Mm. Oh, förlåt för marknaden, det var helt proppfullt. Youtube har ju en ny regel, man får inte filma folk. Om man inte har frågat dem. Om man inte har frågat dem, ja. Men alltså, de får inte komma med i bilden, man får inte vända dem filma. Så, men man får filma. Mm.
ska ha dusch. Det här är en dusch. Tja, nu ska vi kolla bilderna här. Min kameramannen tog. Om man ska säga så. Ja. Vi ska ta de bilderna som ni har, de bra bilderna. Ja. Men det tog inte bra. Jo, det gjorde du bra, gamer. Nej, en objekt ska jag hålla på. Ja, så importera de här 17 bilderna. Så, då var det klart. Då stänger vi ner det här. Då går vi in här. Då går vi in i den här. Så gör vi... Nej. Vänta lite. Får jag bara... Åh, den där var ju... Varför heter du mig varm? Hur kan de bli varm? Ja, men hur gjorde du en varm? Smart. Ska jag bara gå in här och göra så, logga in. Så stänger ner den. Gör så. Ska vi kolla hur många YouTube-prenumeranter jag har här. Vad i helvete? Var inte det där kopiering? Den videon har inte jag gjort. Just nu ligger mina prenumeranter på... 485! 385, ja. Men, hur köpte den? Så. Nu kanske jag har jag. Ja, men jag gjorde ju så. Ja. Ska vi gå in här på mitt intrabankkonto så kan ni se vad jag heter där. Alltså det här är vad jag heter om man vill söka upp mig på... Alltså söka upp mig. Jordan. Ja, Jordan eller det jag heter. Den där bilden har jag tagit. Den där, jag kanske heter det sådär då. Var det jag som dog den? Ja, det var det. Men man gör så här. Se till om den är svart. Men jag kollar på hur långt vi hade filmat. Förlåt mig då. Jag vet hur länge. Jag ska få med alla bilder här tänkte jag. Så blir. Ja, det är den bästa. Eller vad? Ska med alla. Men jag får med den sitta också. Okay. Är det jobbigt att redigera? Ja, för man måste få med alla bilder man vill ha med sig också. Mm. Men jag får räcka med. Vi gör så, vi lägger den så. Vi tar ut den. Då borde det bli få med vi alla. Så, där får vi alla. 7 filer har laddat upp. Gå 5 minuter. Okej, det borde...
Vad i hela? Jag har inte legat i den här låten och sådär. Och inte riktigt Instagram-konto privat. Hallå? Men det är ett Instagram-konto privat. Jo, men det är bara vän. Då får man en vänförfrågan istället. Och så måste jag godkänna den. Mamma. Men snälla. Du är bäst då. Nu måste vi snart plocka bort så kan vi äta. Jag vet inget om det här står där. Ni tog en nät ute. Nej, vi vill äta in också. Varför kan vi sitta ute i solen? Ja, de sitter jag sitter inne. Jag vill sitta ute. Jag också. Fast då blir det ju dåliga sol om vi ska redigera samtidigt. Nej, men det är dåligt. Okej, okay, så. Glöm inte att skriva och Pepsi Pepsi och be dem sponsra mig. Okej. Ska vi bara, sista vi ska göra idag är att visa TikTok-kontot. Så ska jag säga hej då, för det får bli, jag tycker den här videon räcker. Vi hade filmat att nästan 11 minuter. Ett tag. Alltså för de som undrar så är det här mitt TikTok-konto. Jag heter ju samma sak här som jag gör på YouTube. Mackan Jordan. Och så har vi, alltså, vi har ju kameramannens konto här då. Alltså. Parapapapa. Perfekt. Så syns vi i nästa video, så hörs vi antingen imorgon eller på fredag.